Sanningens timme närmar sig för Kiran Gerhardsson och hennes miljöhus i Lund. Huset ska provtryckas. Det är själva drevning och tätning emellan fönsterpartierna. Det är att kolla luftläckaget så att inte det är större än vad byggherren har krävt. Och då byggherren är jag, och jag har krävt 0,3 liter per sekund och kvadratmeter. Brukar man provtrycka? Nej, det är inte det vanliga. Vissa husföretag provtrycker, men då gör de stickprov. Men det jag har gjort nu är att jag har mätt luftflödet genom fläkten vid undertryck på 10, 20, 30, 40, 50 och 60 pascal. Ja. Och med hjälp av de flödena man får där och omslutande area så kan man då räkna fram hur många liter per sekund och kvadratmeter som huset läcker. Mm. Och det läcker i detta skicket som det är nu cirka 0,2 liter per sekund och kvadratmeter. Det var vad kul. Det är ju riktigt, riktigt bra. Det är ju riktigt, riktigt bra ju. Så när detta blir fullt färdigt.